Välkomna tillbaka till en ny säsong av Bäst i testprogrammet där det gäller att ha huvudet på skaft. Och har man inget skaft då får man springa till verktygsbåden och hämta ett. Det här är också en tävling i kreativitet där en ensam vinnare kommer att gå hem med detta fantastiska pris. Min byst i guld när säsongen är över. Men för att kunna tävla så behöver man också tävlande. Och här har vi årets tålmodige panel. Här kommer de. Swaggen från Sveg, Erik Ekstrand. Swaggen. Min fantastiska väninna från Vällingby, Marika Carlsson. Oj. Testkaninen från Täby, Ola Forssmed. La chica chiki från Kungsholmen, Ellen Bergström. Det är vår fasta panel, men vi har en gäst varje vecka också. Och från ingenstans tillbaka på allmän begäran, Claes Malmberg! Hej hela panelen, hur är det? Hej! Det är bra, bra. Ja, jag tänkte börja med en liten så minitest som inte är några poäng. Sammanfatta dig själv i tre ord. Vi börjar med Ola. Glad, stolt och vacker. Mm. Marika? Vinnare, trevlig och rolig. Mm. Claes? Glad, tjock och villig. Det var ju Eriks ord. Nu får han inte... Ja, vad ska jag säga då? Vad ska jag säga då? Då byter jag ut tjock mot speciell. Okej, okay. Du är bara speciell. Ja, men nej, då är det ju glad, speciell och vacker. Och villig, villig. Ja, okej. Okay. Ja. Och Ellen? Trög... Mm. Glad och orädd. Ah. Ja, men bra. Då har vi lite koll på hur dagen det är. Och Claes, du är tillbaka i år. Du var ju med förra året. Hur gick det då? Bra, om jag minns rätt. Mm. Minnet är ju lite kort i för sig. Men jag tror att jag är tillbaka därför att det gick så bra för mig förra året. Ja, jo, du fick ju minst poäng av alla förra året. Ja. Ja. Men menar du att det var tecken på att jag inte var bra på det jag gjorde? Nej, absolut inte. Utan bara att du hade otur med poängsättningen, tror jag. Jag fick höra att du var här för att vi andra skulle känna oss trygga. Ja, så kan det också vara, givetvis. Men sen är det ju roligt när andra blir glada. Jag tycker man ska vara lite empatisk också i ett samhälle som kanske inte alltid är det. Så att jag måste säga att jag gläds över att andra blir glada när de vinner. Ja, jag vet att du har en vinnarskalle. Du har ett program på det här. Att ta revansch. Ja. Och tro det eller ej, Claes, men även i år har jag valt att som min bisittare ha David Sundin med oss. Ja. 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 Tackar. Ja, ska vi ta och köra igång? Det gör vi. Det behöver du inte säga två gånger, Babben. Kör igång, David. Ja, okej. Då behövde du säga det två gånger, så det ber jag om ursäkt för. Men vi kör igång. Och vi tar oss till testhuset igen och det är dags för ett iskallt uppdrag. Ät upp isglassen. Snabbast uppäten isglass vinner. Din tid börjar nu. Ja, det här kommer jag ont. Kock. Tandhals. Det här går inte att göra fort. Ja. Aj! Men det går. Det är verkligt. Klar! Bra jobbat. Ja, det är hemskt. Ja.
Ja. Det gällde att man hade tandhalsarna rejält inkapslade, eller hur, Erik? Ja, fy fan. Ja, men jag tycker, det, är det där din riktiga röst, den här... Klar. Ja, är det din vanliga röst nu, när du har ätit upp? Och, ja, så säger jag alltid. Alltså, man känner ju varenda lagning man har i munnen. Den påmindes. Jag har lagat varenda tand i hela käften. Och det kändes, kan jag säga, fruktansvärt. Gör aldrig det här hemma. Nej. Alltså, jag måste säga att det här är en generation av sillmjölka. Alltså? Ja, men alltså, ja, det är väl inget... Man är väl glad i min generation. Man får mat överhuvudtaget. Ja. Just det. Sen att det gör lite ont att äta den, det ingår ju i själva... Ja, men... Att äta är ju ingen njutning, utan det är ju någonting man måste göra för att överleva. Det var inte så jävla lätt. Claes har varit med ett år. Du märker att vi har ju högre budget i år i isglassen. Ja. Men vad fort det gick för dig och äta upp glassen. Ja, jag tänkte på något annat. Jag pratar om det, men... Det gick väldigt fort. Ja, men alltså, det var väl en tävling om jag inte har missminner mig. Absolut. Men vad fick de för resultat? Ja, vi ska se. Om vi börjar med Marika. Och vi fick ju klippa ner hennes inslag ganska kraftigt här. Hon åt sin glass på 3 minuter och 11 sekunder. Ja, det är bra! Det är bra. Ja, det är ju jättelångsamt! Men det är jättelångsamt, ungefär. Sen hade vi Ellen på 2 minuter och 32 sekunder. Ja, inte illa picket. Ola, 1:55. Erik Ekstrand, 1 minut och 30 sekunder. Slutligen, Claes Malmberg. Och det är så roligt att vi har hittat något som du är riktigt, riktigt bra på, Claes. 33 sekunder. Oj. Häftigt. Det är rätt glädje, Claes, för du vet att det vänder fort i det här programmet. Är programmet slut nu? Nej, visst är det väl så att vi även i år har priser som vi tävlar om? Det har vi absolut. Mm. Och vinnaren av hela tjottaballongen får ju då den här fina Babben-statuetten, som sagt. Men vi har ju något som man kan vinna här ikväll. Och det är ju en tävling i sig, att de har tagit med sig saker som de kan få poäng för. Men om vinnaren då vinner hela prispotten och tar med sig hem ikväll, vare sig de vill eller inte. Mm. Och vad har de tagit med sig? De har tagit med sig sin mest ångrade souvenir. Så det är alltså den mest ångrade souveniren, enligt dig, Babben, som får poäng i den här tävlingen. Mm. Och vilka har de tagit med sig? Det ska vi se. Mm. Ellen ångrar att hon köpte en flamenco-tjej när hon besökte Spanien 2009. Men vem skulle inte ångra det? Marika har med sig en sjal hon köpte i Etiopien. En sjal hon aldrig använt sedan dess. Ostälskaren Claes köpte en ost i Danmark. Den ångrar han att han inte åt då. 2 venetianska masker. Det blev Olas val. Och kanske är det ett... Jag hade inte sett den innan, vänta. Oj. Nu är jag svettig. Jättesvettig blev jag. Vänta. Okej. Och kanske är det ett djur i trä som Erik köpte i Vilnius. Eller är det en cigaretthållare? Ja, vem vet? Jag måste säga, Erik, att det där ser ut som någon slags Lucia bak som inte har gått så bra. Ja, jag såg den här i Vilnius och visste inte vad det var. Så jag tänkte, den får jag köpa och ta reda lite på. Jag tror att det är en cigaretthållare. Men jag röker ju inte, så det är idiotiskt. Och ifall jag rökte så får det bara plats en cigarett. Så det är inte särskilt bjussigt att ha den framme på bordet heller. Ja. Du får i alla fall 3 poäng för den där. Jag tycker den är tjusig. Tack. Varsågod. Ola, det där är ju klassiskt. Man köper masker och tänker, åh, så spännande. Ja. Och sen kommer man hem och, hur tänkte jag nu? Ja, Venedig, va? Ja. Och där träffar jag mannen som har gjort maskerna till filmen Eyes Wide Shut. Ah. Oj! Ja, precis vad jag tänkte också. Oj! Och så sa han, du vet, i svenska pengar räknat då, bara 900 kronor. Eller hur? Inga problem, sa jag. Och sen går jag ut därifrån och tänker jag, nej, fan, jag tar en till. Jag tar en till! Ja. Men du får 4 poäng, för det är klassiskt. Absolut. Marika, din fal här. Jag tycker att den är så värdelös. Du får 2 poäng för den. Ja, men det var bra. Tack. Ja, då har vi bästa och sämsta souvenir kvar här. Och
Claes, ost är ingen souvenir, det är mat. Och jag kan säga så här, det var mat, nu är det en souvenir. Vi kan, alltså, jag har ju låtit den leva så länge att den har blivit en souvenir. Nej, segrar är faktiskt Ellen med sin fullkomligt värdelösa tacky flamenco dansare som inte alls... Köpt? Nej. I Magaluf. Jag minns inte ens att jag har köpt den. Nej, det är det vanliga. Jag förstår absolut att den inte passar in i ditt moderna YouTuber-hem. Så du får 5 poäng för det din. Varsågod. Ja, vad är ställningen då? Vi får se. Då har vi otroligt spännande. För vi har faktiskt en delad första plats som 3 personer delar på 7 poäng. Och det är Ola, Erik och Ellen. Ja! Första kedjan! Då har vi en andra plats. Hur gick detta till? Vi räknade ihop första tävlingen. Ja. Och den här förlorade du. Och sen tog du med en ost. Ja, det var det som hände. Osteffekten. Det som det brukar. Du fick betalt för gammal ost. Du ligger 1 poäng ifrån första platsen, Claes. Så det är fortsatt spännande när vi nu går in i nästa test. Det gäller att plocka fram sitt bästa duckface. Ola, David. Hej. Hej. Det är ankor som står där. Vilken otrolig uppfattningsförmåga. Ja, visst, men jag trodde först att det var så här vassa kanter. Va? Ska du inte säga något? Ja, just det, så var det jag. Få ner så många badankor som möjligt. Mm. Du måste stå bakom repet när ankorna faller. Du får inte flytta på repet. Du har 5 minuter på dig. Din tid startar när den första badankan faller. Då kan vi ta det lite lugnt här. Det här testet går alltså ut på att få ner så många ankor som möjligt. Men det är bara när man står bakom repet och får ner ankorna, det är de ankorna som räknas. Man måste befinna sig bakom repet för att ankorna som faller ska räknas. Och eftersom det här testet börjar när den första ankan faller ner, så har ju de tävlande då alltid i världen att springa in i boden och hämta de saker som de behöver för att utföra det här testet på ett så bra sätt som möjligt. Och vi kan börja med att kolla på hur Marika och Claes löste det här. Ja. Då ska jag bara gå och se om jag kan hitta lite och något att kasta med. Ja, det kanske finns något bättre att slänga. Finns det någon boll där inne? Ja, då, det finns massa runda grejer. Vad är det här för någonting? Men ingen vanlig, det här är ett bowlingklot. Jag vet inte riktigt vad det här är. Är inte det här någon sån woof, det blåser löv med? Hur var det nu? Vad stod det? Har du lappen? Hur långt? När körde du igång sen? De första ska jag kunna ta. Det handlar lite grann om hur skicklig jag är. Jag tror man måste vara ganska nära. Jag ska se, vi kan säkert få vatten här. Där är vi igång. Så. Ja, det är lite klent. Okej, men jag tror jag har en plan. Så att jag kör lite olika verktyg här. Ja. Yes. Det är inte så jävla dum ändå. När det kommer till kritan, ha? Ja. Varför såg du så jävla tveksam ut? Ja. Du skulle ha sagt att det här är en av de bättre. Det är svårt för mig att veta att du var så otroligt bra på fotboll bara. Då är vi igång. 2 stadiga där. Siktar jag på första. Det här är ju mycket bättre start än vad jag hade räknat med. Nej, vad fan! Ja, men vad i helvete? 1 minut kvar. Jag är snart Sveriges mest framgångsrika gejsare på fotboll. Yes! Okej. Okay. 15 sekunder. Fasta i. De är gjorda för att stå i vatten. 45 sekunder kvar. Åh, ja! 4 minuter och 19 sekunder. Yes! Åh.
Bra kämpat där, Marika. Du var enveten. Hur många gånger kastade du, tror du? Nej, inte så många gånger. Det kändes inte så. Det är ganska, jag är sjukt nöjd. Alltså. Men varför visar ni oss först? Ja, det undrar jag med. Men det här är ju klippt. Det här visar ju inte hela skit. Det här ska jag kolla. Ja, det är ju en jäkla tur att vi inte får se hela den här matchen. För den är Claes pågick i 4 minuter och 49 sekunder. Så det känns som det hade blivit lite... Men alltså, ursäkta mig, vi skulle göra det inom 5 minuter, var det inte så? Jo. Ja, och gör man det så vinner man väl. Vi får väl se. Nu har vi i alla fall klarat av våra 2 första. Vilka har vi härnäst? Då kan vi kolla på några som löste det på ett lite annorlunda sätt, nämligen Ola och Ellen. Ja. Då ser vi hur bra de var. Och titta hur det är uppbyggt. Vinkel... uppbyggnader. Vinkelsystem. Undrar hur lång den här är. Ja, fan, det här är bättre. Nu jävlar. Skit i den där, det borde räcka med den här. Amen. Fast det här är för kort så jag måste ha någon förlängning. Jag vet inte, förstår du min tanke? Inte till fullo. Okej. Okay. Nu ska jag visa. Jag tror att det här är... Jag tror det är rent utav klyftigt. Jag är så nöjd, Ola! Ja. Okej. Det här är en kanonidé. Det är 5 minuter kvar. Där är vi igång. 5 minuter från och med nu alltså. Det här gick inte riktigt som jag ville. Men jag måste vara lite bättre på... Nej, jag är inte så... Nej, 5 minuter. Det här var kanske... Det var kanske inte så jävla smart som jag... Nu! Nej. Jag får ju gå förbi här nu. Ja, precis. Och hämta den här. Ja, det är bara med. Men jag räknar inga ankor som faller. Om det faller en anka nu. Ja, just nu, det. Nej, det nu räknar jag ankorna. Om vi kan få den här, titta. Där var ett gäng. Oj, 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 oj. Nej! Jag får inte upp repet. Ska vi se? Nej, det här kanske inte var bra. Jag får ju gå bort dit och haka fast den. Ja. Ja. Och sen är det de här små ankorna då. Ja. Nej, fan. Skit i den här. Och så... Så! Där. Tackar. Jobbat. Alltså, ursäkta mig. Jag är i chock. Jaså? Jag trodde detta var ett tävlingsprogram. Ja. Nej, men alltså, jag fick stränga order att jag inte fick gå framför det röda repet. När en anka ramla. Ja, alltså det här, det här är bland... Vänta, du gick ju fram och hämtade bollen varenda gång. Som en tätting fram och tillbaka för att hämta din boll varje gång du missar planket. Ni kan hålla på hur mycket ni vill, för det här programmet, jag kommer att använda detta till radionämnden. Det här är inte bra. Ola, du höll fast vid din kryckidé ganska länge. Ja, varför skulle jag inte? Den var ju genial. Ja, absolut. Men sen kom det på att det kanske är ännu mer genialiskt att binda fast repet i... Ja, nu när jag ser det så är det klart att jag kan uppfatta vissa saker på andra sätt idag. Ah. Men det här det är ju ett tag sen. Ja, absolut. Är det. Ja. Men, jag kan skylla på att det var länge. Du var ju väldigt ambitiös och du var framme och knöt och sådär. Men sen istället för att hålla på så... Det såg tungt ut när du ska upp det här planket. Det var jättetungt. Nej, men... Du kunde ha skarvet. Du hade ju tagit fram ett rep till. Hade jag? Ja. Varför dissade du det? Jag glömde bort. Jag såg inte det. Men det var ju dumt att jag knöt så långt ner på den här tunga saken. Jag skulle ju ha knutit långt upp, men så snabb. Alltså,
så snabbt tänkte inte jag. Nej. Men nu vet jag ju, nästa gång, till nästa gång jag ska göra en sån här uppgift, så vet jag ju. Nu tycker jag att, ska vi ta resultatet hur det är hittills? Ja, det kan vi ta och se. Så hittills då har tiderna fördelat sig som så att Claes 4.49, Marika 4.18, Ola 2.52 och Ellen 2.43, bara en sekund ifrån Patrik Sjöbergs gamla höjdhoppsrekord. Oj! Oj! Supernära ju. Erik har alltså då chansen att ta hem det här om han slår tiden 2 minuter och 43 sekunder. Mm. Vi kollar hur det gick för Erik. Hjärnan, hjärnan, hjärnan. Ja, jag kallas hjärnan. Hjärnan, hjärnan, hjärnan. Från Sveg. Som gammal sjöscout så är det här enkelt för mig, va? Knoparna är ju mina vänner. Klurigt, brukar folk säga, Erik. Vad klurig du är. Vilken klurig kroppsform du har. Ja, den är svår att... Man fattar ingenting när man ser den. Åh. Oh. Det är för ett litet ljud. Nej, jag bara... Det är sånt himla fin liv plötsligt. Så. Så kopplar du in den till systemet. Alltså, det är som att klappa en noshörning det här. När som helst kan det allt det trevliga förvandlas till något fruktansvärt. Okej, är ni med? Så fort första ankan faller, det är då stressen kommer. Till dess har jag all tid i världen. Där är vi igång. Easy! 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 3-4 sekunder. Ja, ingen. Åh, hjärnan! Hjärnan! Ja, bra vet jag inte. Alltså det var bra, det är så, men inte så man jobbar i Bäst i test. Det är hjärnan från Sveglös det här. Det var fantastiskt. Det är 5 poäng. Det är klockrent. Tack så mycket. Inget problem. Och tror du att du hade kunnat gjort det ännu fortare? Nej, det kunde jag gjort. Hade det varit en bra dag och jag bara får träna och sova bra så skulle jag kunna göra det ännu snabbare. Ja, okej. Okay. Ja, jag tyckte det var väldigt, väldigt bra jobbat. Väldigt bra uträknat och väldigt effektivt. Och efter den här urladdningen tycker jag vi avancerar till nästa test. Det gör vi. Och i nästa test så gäller det att vara allmänbildad. Men inte stötande. Mm. Svara på så många frågor som möjligt. Du har 3 minuter på dig. Din tid börjar när David trycker på knappen. Okej. Okay. Japp. Är du beredd? Ja. Erik och Ellen, ni ser lite frågande ut här, så även Claes. Ja, verkligen. Och det är inte så konstigt för att det här är en lagtävling, nämligen, där Ola och Erik är ett lag och Marika och Ellen är ett lag. Superbra. Och det som ni som satt för att svara på den här frågan inte visste var att era lagkamrater satt en trappa upp. Va? Din tid börjar när David trycker på knappen. Okej. Okay. Japp. Bygger torna, bygg klossarna. Högst torn vinner. Du har 3 minuter på dig. Din tid börjar nu. Är du beredd? Japp. Ja. Ah! Ja. Det som den här uppgiften då egentligen går ut på är att bygga ett så högt torn som möjligt. Men man hade då en lagkamrat i andra änden av sina snören. Och varje gång de svarade fel så fick man en ganska så kraftig stöt i armarna. Helt då försvårade hela det här tornbygget, kan man väl säga. Men Ellen, du måste vara helt sönderskakad. Du fick mig, det är så många död. Okej, vi ska också säga att det lag som vinner får ju... 3 poäng till var då för er som är med i vinnande laget. Men Claes har också chansen att få 3 poäng här om du gissar på det vinnande laget. Är det alltså då killarna? Eller tjejerna? Tänk rätt nu. Mm. Ja, du... Ja, jag... Ska jag säga det nu, eller? Ja, tack. Nej, nej, nej. Nej, nej, säg det. Ska du säga det efteråt? Tänk det. Jag säger det efter det jag följer. Så har du tänkt det hårt? Ja, så har jag tänkt. Jag hinner tänka lite. Ja, men jag tror att tjejerna, va? Ja, då sätter jag dig på tjejerna. Ja, tjejerna, tror jag. Tråkig inställning. Då tycker jag att vi tittar på resultatet.
Vilket år bildades poporkestern The Beatles? 67. 1962. Ah! Alltså det är så vidrigt det här! Vilket år kom låten Thong Song med Cisco ut? 2008. 1967. Vem är Sveriges statsöverhuvud? Kungen. Vänta, Sveriges statsöverhuvud. Statsöverhuvud. Pass. Du ska alltså svara rätt på så många frågor som... Om du bara fick äta en pizza i resten av ditt liv, vilken pizza skulle du göra? Capricciosa. Calzone. Vilken är Sveriges högsta byggnad? Åhlénshuset i Stockholm. Kaknästornet. Den lägger vi där så länge, så att vi inte tappar bort den. Hur gammal är jag? 44. Nej, gör det! Hur många evangelier innehåller Nya Testamentet? 17. Aj! Man tappar liksom humöret efter ett tag också. Oh. Vad står ved för i SVT? Värje. Ah! Vilken komiker är Sveriges roligaste? Marika Carlsson. Du. Kom igen. Tur man har. Tog ut tandställningen. Chips eller dipp? Dipp. Chips. Dipp. Chips. Det var rätt. Ja, just det. Vilka tre former finns vatten i? Kicki, Bettan och Lotta. Jag lägger den där. Där var tiden slut. Där var tiden ute. Ja. Sluta! Nu räcker det! Jag är klar! Det är klart! Jag orkar inte mer. Tack. Ingen lek för er som satt och tog emot alla stötarna. Ola, fattar du ens frågan ibland? Nej, så här. Kicki, Bettan, Lotta. Ja, jag bara ber för att försvara mig lite. Varje gång som David tryckte på knappen så blev jag glad för att uppfatta det som jag hade haft rätt. Ja, det var känslan. Sen hade jag ju ingen aning om att jag liksom på något vis skulle försöka påverka Torteide, någon annan. Din lagkamrat en trappa upp. Visste du inte det? Jag kan bara be om ursäkt. Men å andra sidan kan jag säga så här, herregud. Vi kom ju, klaga inte, för vi vann ju. Men Marika, du såg också lite, det var väl några frågor som var lite luddiga. Ska vi ta och äta ut? Det vet jag inte. På frågan om det var om chips eller dipp, så är det såklart dipp som är rätt svar, eftersom man kan äta dipp utan chips men inte äta chips utan dipp. Så exakt. Det är inte så konstigt. Och på frågan om vem som är Sveriges roligaste komiker, så är det ju utan tvekan Babben Larsson. Ja, såklart. Superskojig. Men till kärnfrågan, hur hög är betonen? Jo, Ellen och Marikas torn blev 23,2 cm högt. Det är lika högt som diametern på en 12-bitars svartfalltårta, kan man säga. Så man får en liten känsla sådär. Ola och Eriks torn blev 42,8 cm högt. Och det är lika högt som nästan en dubbel så stor tårta. Då en 24-bitars svartfalltårta. Jag förstår. Nu har vi kommit fram till den punkt som kallas för mitt i programmet. Och det är här då som min kära kollega får, vad ska man säga, övningsköra vid programledarratten genom att intervjua vår gäst. Claes som råkar på den här intervjun. Varsågod, David. Tackar. Vad kul att få återigen få förtroendet. Att, då ska vi se. Claes, välkommen åter. Tack. Hur har du haft det då? Bra. Sen sist. Ja, bra tycker bra. Jag. Skriva. Ja, jag kan skriva bra. Bra. Du, man läser om dig ibland och så kan man göra. Ja. Det kan vara tidningar och då lär man sig om dig olika grejer och så. Och ett tag handlade det om mycket om livsåskådning, din livsåskådning så. Och det är också och du sitter still mycket och du är lite Meditera menar du? Ja, nej, utan att du ser ut som en sån här puff. Full med små, sån här med små kulor. Att, ja, som en sackosäck. Ja, som en sackosäck. Ja, jag förstår hur du tänker. Ja, för det är någon slags buddhism. Ja, sackosäckbuddhism. Sackobuddhism som är. Okej, vad kul. För det har blivit dags att spela Median Buddha. Ja. Median Buddha.
museet. Claes Malmberg, ja. Du har ett brev under dynan på din soffa som du kan ta fram och läsa högt för gruppen. Vi ska få lära oss vad det här testet. Det lät som du födde ett barn. Det var väl den närmsta jag kommer att föda barn också, om man ska vara ärlig. Ja, men det gick fort. Ja, det är bra. Grattis. Jag har fött några innan. Ja. Bra. Nu ska jag läsa här då. Rita en medianbudda. Endast den som ritat medianbuddan vinner. Extra poäng för snyggast budda. Ni har 100 sekunder på er. Testet börjar på Davids signal. Medianbudda. Mm. Då ska jag förklara vad det innebär. Mm. Median är alltså inte ett medelvärde eller ett snitt, utan det som placerar sig i mitten om man har en massa olika grejer. Det här betyder alltså att den som ritar den största buddan kommer att förlora. Den som ritar den minsta buddan kommer att förlora. Ja. Även den som ritar den näst största och den näst minsta. Och då har vi en kvar som har ritat medianbuddan, som alltså har den mellersta storleken. Det är alltså på höjden, eller? På höjden. Jag kommer mäta högsta punkt och lägsta punkt. Och det ni ska göra är alltså att tänka, ungefär hur stora buddhas kommer de andra att måla? Jag lägger mig någonstans i mitten. Då ska ni tänka. Då kan ni tänka så, Marika, hon ritar säkert en sån här stor och så vidare. Åh, gud! Ni har 100 sekunder på er och er tid börjar nu. Gång, vi är igång. Men sluta kika då! Det stod inte, du får inte kika. Gröt, mormor. Sluta! Okej, du är så stor. Ellen. Det här ser ut som en snö. Tänk på Ellen att man kunde få bonuspeng om man ritade fint. Och det har redan gått 25 sekunder. Du har inte gjort ett streck än. Du, snälla lilla gubben. Oj. Jag är färdig. Jag undrar lite. Det här med fötterna är svårt att göra. Det där. Hur tänker man? 10 tår. Men det här var jätte... Okay. Visst var den lätt? Oerhört. Nej, det här blir helt galet. Claes rita först, så är han så säker på att han har ritat medianbuddan. Ja, det har jag gjort. Just nu har jag vunnit. Då har det gått 90 sekunder. Det betyder att det är... Men... Om man brukar säga 10 sekunder kvar. Då är du som ankerna nu då. Jag är färdig fortast. Lägg ifrån era pennor om 5, 4, 3, 2, 1 och 0. Då kommer jag och mäter era alster. Ja. Gick det lätt att rita? Var det lätt att rita? Ja. Den här är då 12 centimeter. 12 centimeter. Är Marikas. Men vilka små! Och är din skateboard? Ja. Typ. 11 centimeter. Och dra på trisset. De där fötterna. Nej, inte håret. 23. 23. Just nu har alltså Ola ritat medianbuddan. Ja, men någon av er kan fortfarande vinna. För här kan gå helt åt käpprätt. Åt andra hållet. Är ni med? Ja. Pass på! Oj, just det. Precis, nu var det lite större. Oj, vad svårt. Tackar. Jag kommer vinna. 21. Centimeter. Jag kommer vinna. Då inte när buddha lyssnar, sluta. Och Ellens... Buddha. Oj, oj. Kanelbuddha. Den var fin. Ja. 15, 16, 17, 18. Vad är det för jävla linjal? 18 centimeter. Och då vann. Då ska vi sätta oss och räkna ihop det här. Då ja. Får jag titta nu här vem som har ritat den finaste buddhan? Ja, det är väldigt tjusigt här. Jag vill ge den här extra bonuspengen till Ola! Ja! Och vi är ju i lag, jag och Ola! Ja, då ska vi räkna ut vem det är som har ritat medianbuddhan också. Ja, till exempel då, om vi börjar med att sortera bort den största och den minsta. Det är Claes och Marika som försvinner. Och sen så har vi då Ola och Erik därefter. Och vinnaren är då Ellen. Bonuspoäng till Ola. Och vad blir då den totala ställningen i det här väldigt avgörande läget? Ja, då händer det grejer. Erik har vi på 15 poäng. Delad andra plats, Ola och Ellen på 14 poäng. Och ni är också här och gör ert bästa. Det tycker jag är kul. Har vi delad tredje plats då, eller? Nej, utan Marika är sist. Okej. Vi går vidare med nästa test. Ja, och nu har det blivit dags att åka ut och kampa. Uff. Hallå. Hallå där. Du är alltid lika glad. Det är kul det här. Det är kul, ja. Hallå. Nej. Bra. Är det en kissbana också? Kiss. Kissbana? Kissekatt. Kissekattbana.
För tältet och alla objekt i tältet genom tunneln. Den som först får igenom allt genom tunneln och ringer i klockan vinner. Mm. Du har 5 minuter på dig. Din tid startar nu. Perfekt. Mm. Här gäller det alltså att ta alla objekt som är inne i tältet och själva tältet, föra det igenom hela den här agility-tunneln. Men man hade bara 5 minuter på sig och då ska man ringa en klocka då innan 5 minuter. Fast 5 minuter, det är ju en av tid. Det här borde man klara på halvtiden. Ja, jag tycker inte heller att det låter så krångligt faktiskt. Men vi kan väl börja med att kolla på Marika och Claes. Då måste man ju börja med att ta sönder. Det är ju synd att man inte har kämpat mer i sitt liv än vad jag har gjort. Se vad som gick. Men vad fan, vad mycket jävla dragkedjor och skit. Sitter de ihop där? Ja, vad fan, vad grejer. Ja, men det är så jävla få. Åh, där var pinne. Så, pinnhög. Men alltså, på riktigt. Hur får man loss? Vad fan är det? Skojar! Idioter! Vad är det här? Ja, idioter. Ja, men... Åh, varför kollade jag inte i innan? 2,5 minut har gått. Ja. Sånt här har man inte när man kampar. Men vad fan? Åh, varför sa du inte något från början? Du kunde ju sagt börja med att titta i tältet, Marika. Jag hoppas att du kan... Marika löste då det här på strax över 5 minuter. Claes ringde i klockan på 4 minuter och 53 sekunder, strax under 5 minuter. Men då var det fortfarande då tält kvar i tunneln. Och varken Marika eller Claes fick igenom objekten på 5 minuter. Nej. Alltså jag är inte så här korkad egentligen. Nej. Alltså egentligen är jag en smart människa. Men det är någonting som händer med. Det bara kopplas ner. Det var väl inget fel som vi gjorde det? Nej, men det var ju... Jo, det var nej, det var så. Hur ska man annars göra det? Man börjar med att titta i tält. Man kan åtminstone titta i tält. Jo, ja, det hjälpte fan inte. Nej, då är det... Nej, då är det kört alltså. Fy vad det är ju det. Ja. Vad ska vi göra med oss? Nej, men vi kan väl titta på några andra. Det ska vi göra. Vi går vidare och kollar hur det gick för Erik och Ellen. Yes! En tält. Oj, det här var... Här var det grejer i. Det märker ju jag det. Sånt märker väl jag som har varit och tältat förr. Åh, vad äckligt, en människa! Fy fan! Oj, förlåt. Okej. Jag lägger... Dra ihop den. Sådär. Klassikern. Där. Klart! Cykeln. Jag har ju hållit på lite med agility och såna här tunnlar. Inte... Det syns. Det inte syns. Fysiskt, men mentalt. Oj, fittan. Där har vi henne. Hallå. Hallå där. Hallå där. Så här kan jag dra ihop den lite. Det är lättare, tänker jag. Kom igen! Klart! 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 Oh. 3 minuter och 42 sekunder. 3:34. Världsrekordstid! Jo, 34. Oj, fan. Du har jobbat. Tack.
Va? Men du vann ju. Här gick lite bättre och vi fick faktiskt ett resultat, så det är ju lite kul kan man säga. Erik fick igenom grejerna på 3 minuter och 34 sekunder som sagt, och Ellen på 3 minuter och 42 sekunder. Otroligt jämnt. Mm. Och vi har Ola kvar. Ja, det har vi. Det här vill jag inte ens se. Vad händer nu? Jag har ju chansen att vända upp och ner på allting. Vi tittar efter. Det är en kvinna i tältet. Då så, då har jag ju inga problem. Då tar vi vattnet. Nu blir det ju jävligt blött. Det gick det där, så. Nu är bara tältet kvar ju. Så här då. Nej. Så. Nu. Fattar i cykeln här, ja, fan. Se till att få ut allt där nu. Nej. Det här tycker jag inte var svårt. Nej, det såg ju väldigt lätt ut. Det var lätt. Det var lätt. Jajamän, Ola fick igenom allt genom tunneln. Han gjorde det här då inom angiven tid och han gjorde det på 4 minuter och 18 sekunder. Okej, rätta mig inte om jag har fel, men då säger jag Erik 5 poäng, Ellen 4, Ola 3 och ska vi säga 0 poäng till Marika och Claes. Men skulle inte jag kunna få, jag tycker jag förtjänar tröstpoäng. Vi kan göra så här, de får varsin extra poäng för de är ändå där. Ja. Tack så mycket. Tack. Ja. Ja. Så, och vatten är all ära, men det är ju mycket roligare med mat. Det är det, här kommer nästa test och nu blir det fyra värt. Alla de här börjar ju med ett brev, så ja. Du kan ju ha glasögon i handen. Tack. Ska jag ta den här och läsa den? Ja. Förstör tårtan på ett vackert sätt. Den vackraste förstörelsen vinner. Du har 20 minuter på dig. Din tid börjar nu. Det här gör jag snabbt. Jag vill inte att ni ser på mig. Jag vill ha själv med tårtan. De tävlande har alltså en prinsesstårta till förfogande och som de förväntas förstöra på ett så vackert sätt som möjligt. Den som gör den vackraste förstörelsen, enligt Babben, vinner. Mm. Det här, det är mycket tårttest idag, känns det som. Du pratade förut också. Men det ska bli väldigt spännande att se hur vår testpanel löser det här problemet. Jag tycker, vem ska vi börja titta på? Vi kan kolla på Ellen och Marikas tårtförstörelse. Ja. 20 minuter är jättelång tid. Ja, det är ganska lång tid. Jag ska nog ha en kniv. Tänk om man gör små bollar av den här. Det kan vara fint. Så här. Liksom. Det är lite hemskt att förstöra en tårta, men man kan ju äta den även om den är förstörd. Ja. 20 minuter, det känns ju jättelänge. Mm, man hade kunnat tänka i 10 minuter. Det är inte min grej. Nej. Nu har jag liksom redan börjat. Det här är inte alls svårt fint. Svårt att backa nu. Jo, men det. Ah, nej, det skulle inte än. Fuck. Vad gör du? Vad håller du på med? Jag lägger någonting under, så. Vad ska det bli? Vad är... Jag måste bara gå och tvätta händerna. Men den är inte vacker. Jag har förstört den. Varför blir det så här? Har du varit så tänkt lite? Ja. Har du haft tårta någon gång som har torkat in? Som har torkat in? In på kroppen eller så. Nej, det har jag inte.
Men här är ju jättefint. Känner du inte så här, åh, den här vill jag smaka på? Jag tycker att den känns förstörd. Ja, ja. Det är bra. Det var meningen. Så. Jag känner mig nöjd. Nu. Är du nöjd så? Ja, nu ska jag sluta. Ja, då stoppar jag tiden. Ja, i mina ögon var det väl det här mest kladd. Hur var planen? Fanns det en plan? Ja, jag hade liksom jag fick någon sån här Musse Pigg-tanke i huvudet. Att jag skulle göra den här till Musse Pigg-figur. Med de här bollarna. Men det var ju så kladdigt och geggigt. Så sen bara flippade jag. Sen bara gick jag på impulser. Bara här bara bygger vi grejer och hittar på. Så jag tycker ju att den blev väldigt fin. Vi kan alltså säga så här, att förstör det är de, så att det blir ju någon typ av poäng, absolut. Mm. Men vi kanske ska titta lite grann på vad fler gjorde. Ja, då har det blivit dags för Ola att leka med maten. Mm. Man får använda det vackraste man har. Och det blir ju jag. Mm. Då gör vi så här. Så där, va? Men jag tänkte på, när jag var liten, jag var 10 år, när Änglahund av Hans Andersson kom på radio. Ja. Jag vill verkligen också berätta att jag skojar inte nu när jag säger att jag tyckte han var vacker. Det låter märkligt kanske, men jag tyckte han hade något. Och då tänker jag, det är vackert ur mitt perspektiv då. Så det här blir liksom som en tillbakablick också. Av hur jag kunde tänka mig liksom att bli äldre. Nu får man inte bara klaffsa på heller. Det måste vara jämnt. Och han var ju alltid lite silverräv. Mm. Även liksom inte bara här. Han hade även... Nej, Ola, vad äcklig du är! Nej, äcklig det här, det är tävligt! Ja. Så har han ju sin dialekt också. Ja, just det. Nej, men Ola! Han var ju då, i mitt huvud, någon slags Caesar-figur då, med andra ord. Och då kan vi ju då använda det här då. Nej! Som någon slags... någon krans. Ja, nu blev det. Det var synd. Ja. Det som hände nu, det var synd. Du tar bara några rader, sjunger några rader in i kameran så. Får man ta hunden med sig in i himlen? Han är snäll, han har vatten och i vän. Han är god och fin och skatten är betald. Om man lever spelar man, då blir jag glad. Snackar vi om performance art i den högskolan. Det fattas egentligen bara en kulturminister som bara skär i det med en tårspad också. Just det, just det. Så hade det varit komplett så här. Men om vi måste sätta titt på de två sista också innan vi kan sätta alla poäng. Ja, det verkar mest rättvist. Vi har två gubbar kvar och vi kan börja med Erik tycker jag. Ja. Så här är sånt ansvar. Är vi helt säkra på att vi ska göra det här? Jag menar, det är en supergod tårta. Det går ju trickfilma det här. Det kanske blir lite kvar. Ja, jag tror inte som jag har tänkt. Ja, det kan verka lite långsamt. Vi kör lite för sjung! Okej, nu kör vi. Och nu gäller det att inte vara snål, men samtidigt inte ha för mycket. Nu kommer du ju inte att kunna äta så mycket tårta, kanske. Nej. Okej. Säkerhetsglasögon på. Brin! Kom igen då! Kom igen! Åh, där är han! Nu brinner det! Ja! Wow! Det här vi har nästan sett slow motion, måste jag säga. Finns det? En slow-mo på det här. Alltså när man tänker på vackert, det är inte det första jag tänker på är inte det där. Mm. Jag tänker inte så här, åh, bröllop. Direkt. Nej. Nej. Men du ska ju förstöra den vackert. Och ha små bollar med bröllop att göra.
Vad sa du? Små bollar, vad har det med bröllop att göra? Jag hade krullar. Du krullar, ja. Linskrullar. Linsbröllop. Jäkligt bröllop. Det var kul att se det i slow motion. Jag tycker allting blir bättre i slow motion. Och frågan är ju nu hur Claes ska kunna toppa det här. Vackraste förstås. Men det här är en bedömningssport. Ja, det är som sim, som konstsim. Det är upp till Babben helt enkelt. Ja, det är... Ja. Jag förstår. 50 sekunder har det gått av 20 minuter. Ja, ja. Mm. Ja. Men jag går ut. Ska du gå upp där? Nej, jag ska inte gå upp någonstans. Nej. Får jag vara var jag vill? Ja, du får vara var du vill i hela. Du har får du frågat åka, alla? Du får åka hem och checka upp den. Ja, nej, jag du får inte vara på det huset bara. Inte bossutkorgen heller. Jo, den kan vi låna. Kan vi låna den? Ja. Här? Okej. Okay. Ja. Titta nu. Nothing but net, som man brukar säga. Och vilken airtime! Han hängde i luften, såg man. Han hoppade upp. Det är väldigt snyggt. Men för rättvisans skull så skulle man ju också kanske vilja se det här. Hur det såg ut utan slow-mo. Ja, det är nog lika bra att vi ser det också faktiskt. För det blir mycket mäktigare som sagt. Det ser väl likadant ut? Nej, inte riktigt tror jag. Yes! Alltså jag måste säga att det här det är ett sånt stort idrottsögonblick för mig detta. Ärligt talat, det är bland de största ögonblicken. Jag är så här, är jag verkligen här? Har detta verkligen hänt? Om någon säger att jag inte har vunnit den här tävlingen, det är som att sno tårtan från ett barn. Då vet jag. Då har jag 3-4 vunnare säkert. Yes! Ja! Och jag är ju som ni vet både sträng och rättvis. Så nu när jag ska betygsätta det här så säger jag. Och det här är inget personligt mot er två, Marika och Ellen. Och heller inget strukturellt kvinnoförtryck. Ni var dåliga helt enkelt. Och därför får ni nöja med en poäng var. Ola tyckte jag gjorde en imponerande performance. 3 poäng, absolut poängvärt. 4 poäng till... Claes som ändå tog det till nya höjder här. Och en 5 till hans sprängning. Ja, sprängningen! Ja, sprängningen! Ja! David. Ja, då kan jag berätta som så att Erik har tagit ledningen på 25 poäng. Ola kommer fortfarande hack i häl på 20 poäng. Ellen 19 poäng. Så vi är Claes på 12. Och Marika är snart uppe på 2-siffrigt, men just nu har hon 7 poäng. Så det är jag. Jag tar det. Ja. Och jag har ju chans att vinna då. En gammal ost till exempel, eller ett par masker som kan eller inte har gjorts av någon som också har gjort något till en film en gång. Det vet vi inte. Det vet vi inte, men allt kan hända och allt kan vända i finalen. Då är det dags att spela final här i Bäst i test. Och våra deltagare sitter redo och vi har ett brev med tävlingsinstruktionerna och vi kan låta Marika läsa det. Marika, jag kommer att hålla fram brevet framför dig så att du kan läsa dem. Mm. Gör en så lång ballongkedja som möjligt. Längst ballongkedja vinner. Ni måste under hela testet ha ögonkontakt med Babben. Ni har 60 sekunder på er. Testet börjar när David blåser i visselpipan. Mm. Och då kan jag visa, då har ni fått alltså en hink med ballonger under era skynken. Ni har även fått en liten påse med gummisnoddar och tejp. När tiden börjar så kommer ni att då sätta ihop de här till en lång kedja som vi sen kommer att ut. Claes, ser vi fingrarna på dig där? Ja. Du... Där och så andra fingret. Vad hade du andra? Där var andra fingret, ja. Ni har 60 sekunder på er. Ja. Titta på Babben. Ja! Titta inte på mig, Claes. Titta på Babben. Titta på det! Tiden börjar... Åh, gud, äntligen. Erik! Titta på Babben. Erik? För det här är jättesvårt. Okej, titta. Men hur fasen gör man det här? Nej, det går ju
Precis som jag tänkte mig. Ögonkontakt med babben och grejerna kvar under skynket. Den längsta kedjan vinner. Halva tiden har gått. Nej! Okej. Allt är borta! Ola, försök att ha kvar grejerna innanför skynket så gott ni kan. Tack. Upp med händerna i målet. Då ska vi se hur långa era ballongsnören blev. Har du någon spole man kan rulla? Olas har redan flytt. Oj. Ja. Så det är en, två, tre ballonger lång. Renne. Tre ballonger lång. Ja. Ja, ja. Då har vi Marika. Ja. Kan jag ta den här vägen eller vill du ta andra vägen? Nej, det går bra. Bara så att det inte går sönder. Så att det inte går sönder. En ballong. Ja. Två ballonger. Ja. Ja. Det lossnar! Två ballonger. Titta! Det var två. Det är två. Man kan inte det här var ju två. Det var synd. Titta! Egentligen. Det är två också. Ja, det är två. Och där är en. Jag visar bara. Jag noterar. Att det är två. Fyra hel och en panger. Jag vill att du lyfter på min stol. Ja, då lyfter vi. Är det det här spektaklet? Ja, vänta. Då har du två där, va? Det är lugn nu! De där sitter ju inte ihop med något! Nej, det gör de inte! De gjorde det innan du började peta på dem. Nej! Gjorde de visst. Och den här var med också. Nej. Den var också med. Fem stycken. Tack. Men... Nej, men du får ju ta försiktigt. Ja, vi lägger ner dem. Det är ett sorgligt snöre. Jag lyfter bara och tar ut helt enkelt. Ja, den är ganska liksom nära, kroppsnära här. Väldigt känsligt. En. Två. Vilken... Oj. Tre. Ja, tre var det. Tre. Ja, nu är det ju. Jag blir ett läns. Och nu ska vi se börja rätt ända. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Ellen Bergström, va? Bra där. Toppen. Jäklansch. Ska vi räkna lite på det här och ni är välkomna ner till soffan igen. Varsågoda. Ja, nu är man nyfiken. Hur gick finalen? Ja, det gick till som så att Marika fick 4 poäng här i finalen och kliver upp till 11 poäng totalt. Claes fick 1 poäng och kliver upp till 13 poäng totalt. Oj, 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 oj! Det är bra, Claes. Det skulle du vara nöjd med. Kan vara vinnarpoängen. Sen så har vi då 3 poäng var till Ola och Erik, vilket innebär att Ola går upp på 23 poäng och Erik till 28 poäng. Ja. Femman går till Ellen som får 24 poäng totalt. Men Erik! Ja! Äntligen! Äntligen! Titta här! Ja, det var en rafflande kamp. Och vad har vi då lärt oss ikväll? Jo, att om man svarar fel på en fråga, då kan man göra det illa en annan person. Och att den idealiska buddhan, den är stor som en median. Välkomna nästa vecka. Ha det så bra tills dess. Hej så länge.